Detta djur klarar extrema förhållanden. Nedfrysning, uppvärmning, radioaktiv strålning, extremt tryck och vakuum. Den har även överlevt vistelse i rymden. Trögkrypare eller björndjur. Dessa är väldigt små, mellan 0,05 och 1,5 millimeter. Och det är i huvudsak vattenlevande djur. Men de finns också på land, vanligtvis på mossa. De påminner lite om små knubbiga björnar, därav namnet björndjur. När man pratar om dessa så brukar man beskriva dem som den tåligaste organismen på jorden. Vissa arter av dessa kan tåla timmar och till och med veckor av stark strålning, vakuum och nedkylning till endast en grad över den absoluta nollpunkten. Detta genom att övergå till en så kallad kryptobiotisk stadium. Det finns vissa sjuka platser dessa varelser har varit på. I havet på 4,7 kilometers djup. I atmosfären på upp till 10 kilometers höjd. På toppen av världens högsta berg, Mount Everest. I öknen då bland annat i uttorkade saltsjöar i Sahara. På Antarktis, på Grönlands inlandsis och på glaciärer. Dessa varelser klarar 1000 gånger mer strålning än oss människor. De kan överleva en nedfrysning på minus 270 grader och uppvärmning till 151 grader Celsius. Och på en enda liten bit mossa kan det leva 20 000 trögkrypare. För de är ju väldigt små som sagt. Och det krävs vanligtvis ett mikroskop för att vi ska kunna se dem. Och de allra flesta är runt 0,05 mm långa. Och det tillhör då därmed det minsta flercelliga djuren på jorden. Då det är så små så behöver det inte ha några liksom speciella organ för att då kunna transportera runt syre i kroppen. Utan det låter bara syret tränga igenom huden. Man tror att trögkrypare har existerat i cirka 540 miljoner år. Det är då drygt 300 miljoner år före dinosaurierna gick på jorden. År 1983 samlades 2 trögkrypare in på Showa Station på Antarktis. Man tog även med ett ägg och förvarade dessa i en frys vid minus 20 grader. Då lite mer än 30 år senare, år 2014, tinade forskare upp djuren. Den ena trögkryparen klarade inte upptiningen och dog, men den andra överlevde och var på benen efter ett par dagar. Den mådde så bra att den producerade senare 19 ägg. Ägget klarade sig också och kläcktes. Trögkryparen som kom från ägget lyckades producera 15 ägg senare. Hur kan dessa djur klara av detta? Som jag nämnde tidigare så beror detta på att det kan gå igenom en process som kallas kryptobios. Detta är då ett tillstånd där det drar ihop sig och stänger av livs- och ämnesomsättningsprocesser till 0,01% av det normala. Det går i dvala eller ide. Detta är någonting man forskar ganska mycket inom för att få en bredare förståelse för hur detta kan ske. De har gjort en del genetiska experiment. Målet är att man ska kunna få framsteg inom då till exempel att frysa ner mänskliga organ. Skulle vi kunna bli en hybrid med en trögkrypare? En människa som kan överleva extrema förhållanden? Jag vet inte, men det här djuret är ju helt galet. Glöm inte att bomba gilla-knappen och prenumerera på den här kanalen.